Ja, för en stund sedan så fick vi en rapport från Åre om den delegation som just nu inspekterar om Sverige klarar av att arrangera ett finskt OS. Ett minus för den svenska ansökan är att en majoritet av det svenska folket inte vill ha OS, och många oroar sig över att tävlingarna kommer att bli en dyr affär för skattebetalarna. Men frågan är om den oron är befogad. Vi säger välkommen till Martin Wallstam som forskar på evenemang, och också Karin Wanngård, Stockholmspolitiker och OS-entusiast. Välkomna. Tackar. Vi börjar med dig, Martin. Ja, den här oron då för ekonomin, är den befogad? Nej, men jag skulle säga att den definitivt är det. Eller i vart fall så är den väldigt förståelig. Och speciellt om man ser på den svenska OS-ansökan ur ett historiskt perspektiv. För det har gjorts studier där man ser att alla olympiader sedan 1960 till 2016 har kostat mer än vad den budgeterade kostnaden har varit i själva OS-ansökan som man sedan har vunnit värdskapet på. Det har skenat iväg. Det har skenat iväg, exakt. Och den genomsnittliga kostnaden för ett vinter-OS som vi skulle ha i Sverige har överskridits med 142% var det i genomsnitt per vinter. Evenemang historiskt sett. Men vi hörde ju från Åre nu då med OS-generalen där uppe att nu har man gjort om systemet lite så att det inte då ska kosta svenska skattebetalare någonting. Förutom då i och för sig rätt bevakning och så räknas inte in i det. Men förändrar det här någonting då, eller? Exakt. IOK röstade igenom den här nya strategiska riktlinjerna som heter Agenda 2020, vilket de gjorde efter Sochi OS. Och tanken är att det här skulle träda i kraft lagom till att Sverige skulle hålla ett vinter-OS. Och i de här nya riktlinjerna så sänker man kostnaderna för vad det skulle kosta. Ja, men dels för att kandidera för framtida OS-evenemang, men också i genomförandet. Så till exempel krav på kapacitet vid arenor till exempel, och på omkostnader i själva genomförandet, överlag logistik, administration och så. Mm. Plus det så skjuter IOK också till en större del av den lokala organisationskommitténs budget. Och det här förbättrar ju förutsättningarna att ha ett ekonomiskt hållbart OS i Sverige. Sen tillkommer, som du sa, de här säkerhetskostnaderna, eller de yttre säkerhetskostnaderna, som det är tänkt att regeringen ska ta ställning till om man vill tänka sig finansiera. Och det här är ju... Det här är inte helt säkert vad det skulle kunna uppgå i för typer av kostnader för skattebetalarna. För det är den enda kostnaden då som skulle tillfalla just staten och skattebetalarna. Men som vi var inne på inledningen så är det ju många i opinionen som faktiskt inte vill ha ett OS. Men du kämpar ändå för den, att vi ska få arrangera. Varför då? Jag är oerhört positiv till att Stockholm och Sverige skulle arrangera ett vinter-OS och Paralympics 2026. Dels för sporten. Vi vet att ser vi goda exempel i sporten så får vi fler utövare. Vi vet också att Stockholm och Sverige skulle kunna arrangera det på ett klimatmässigt hållbart sätt, ett socialt hållbart sätt och ett ekonomiskt hållbart sätt. Men man ska vara medveten om, precis som sades här tidigare, att IOK har ju ändrat sina riktlinjer. Nu går de in med en medfinansiering om minst 9 miljarder kronor, alltså utländska investeringar i Sverige, för att vi då skulle arrangera. Och det är fantastiskt. Och du känner dig trygg med den regeländringen, så att säga? Jag känner mig att det inte kommer skena iväg? Jag känner mig trygg med regeländringen. Den ska ju vara fullt ut genomförd 2024 när vi ser ett sommar-OS i Paris och Frankrike. Och det är ju klart att 2026 kommer ju efter, och jag ser jättegärna att vi är arrangörer. Vi är duktiga på att arrangera stora evenemang, och den här nya modellen liknar ju också den modellen som vi redan har idag med andra stora evenemang, som till exempel Stockholm Marathon, som UEFA-cupfinaler, som Eurovision. Men ser du något problem med att de flesta svenskar inte vill ha OS? Alltså jag ser en väldigt stor förståelse för det. Dels så kollar man ju hur det har sett ut tidigare, då vi ser exempel på arrangörsländer där det har varit ovärdiga sociala villkor om man har jobbat i och kring OS. Vi har också sett exempel på klimatförstörelse. Mm. Så det är ju klart att jag har en stor förståelse att man är det, och att inte alla är medvetna om IOKs nya regelverk. Mm. Men sen så är det ju inte direkt, det är inte direkt 100 länder som slåss om det heller. Det är Sverige och Italien nu. Alltså det känns inte som att det är något jätteintresse för att arrangera de här spelen.
Det är ju de som är kvar. Ja, men man ser till processen innan också. En ursållningsprocess. Ja. Och det är klart att jag är jättepositiv med att IOK är här. Att de landar idag och tittar på Åre. Mm. Att de kommer vidare och tittar på de delarna. Och det gör ju att förhoppningen finns där. Att vi skulle kunna arrangera vinter-OS och Paralympics. Vilket är en enorm möjlighet för Sverige. Mm. Men utifrån din erfarenhet då, Martin, och de här nya reglerna som jag har pratat om, alltså ser du positivt på att man faktiskt skulle kunna hålla en ekonomisk kalkyl? Jag vill vara försiktig med att uttala mig om huruvida man kan hålla den här kalkylen eller inte. Det enda jag vet är just det här historiska perspektivet och hur det har sett ut där. Olympiska ansökningsbudgetar har betraktats som något slags fiktivt minimum som alltid har överskridits och ingen har riktigt hållits till ansvar, speciellt inte IOK. Utan de har bara lämnat det här på värdstäderna att liksom ta kostnaden. Men att jag ser med tillförsikt till den här Agenda 2020 och möjligheten i och med att inte behöva investera stora summor i ny infrastruktur och så vidare. Att ändå kunna hålla ner kostnaderna och i alla fall göra det närmare en realistisk, en långsiktig trend. Men du som forskar på evenemang och så, alltså vad man ser till betydelsen då för Sverige om vi skulle få arrangera? Ja, det finns ju många potentiella kort- och långsiktiga effekter. Dels har vi ju de kortsiktiga direktekonomiska och indirekt ekonomiska. Så vi har ju turisternas utgifter som besöker evenemanget. Men också varumärkets ökade värde från att hela världen följer det. Och att det leder till framtida turism och investeringar. Det är de klassiska neoliberala argumenten. Vi har en sån här tidslinje som vi har satt upp här som visar hur processen ser ut. Vi ska se om vi får upp den då. Just nu då så utvärderar, eller har de startat sin utvärdering då, Internationella olympiska kommittén. Och i april så blir det då slutgiltig OS-ansökan och sen så blir det ny utvärdering. Och sen så, ja, runt midsommar då så är det, får vi veta om Stockholm. Sverige, en av dem. Jag tänkte på, som politiker är du ändå beroende av dina väljare så att säga. Är det inte lite tunn is du ändå ger dig ut på här? Alltså när du så starkt på något sätt förespråkar någonting som många är emot av dina väljare? Ja, alltså jag ser ju samtidigt att vi politiker måste våga fatta beslut. Vi måste våga fatta beslut som är bra för Stockholm och Sverige. Att få in 9 miljarder utländska investeringar för jobb, för tillväxten, för någonting positivt som OS de facto är för idrotten och sporten är någonting som är väldigt, väldigt bra för Stockholm. Så att jag vågar visa vägen och gå före. Så att jag håller verkligen tummarna till den 23 juni. Mm. Ja, då får vi som sagt veta vad IOK säger. Vi tackar er så länge, Martin och Karin. Tack. Tack.